Kojovic som nickar ner den där bollen. Och bollen kvar hos Telo som fintar och kan avsluta med att välja spela mot Traustason. Traustason, Nyman. Andreas Johansson. In med bollen mot Blomqvist. Hans, och det är straff. Peter Larsson får bollen på armen och det är straff. Jonas Eriksson står i perfekt position. Inget snack. Det är återigen Andreas Blomqvist som är inne i straffområdet. Ställer till oreda för Helsingborg. Och det är faktiskt det såg ut som att den var ganska högt upp just Andreas Blomqvist arm i första läget. Sen tar den väl på Peter Larssons också. Det är förmodligen det som han diskuterar. Norrköping fick ju straff senast också mot Hammarby. Då var det Traustason som klev fram och satte 3-1. Men nu är Kojovic tillbaka. Och det är han som ska ta hand om de här straffarna. Han missar ibland, men han gör också många mål på straff. Ingen snack om vem som skulle ta honom. Räkna med att det blir på kraft här nu när Kojovic jagar sitt andra mål för kvällen. Här är chanslös. Chanslös målvakten Cecinski. Är det straffarnas ABC-bok man kan lägga in den där straffen i? Ja, det finns inget att klaga i alla fall. Gör det svårt för målvakt när man bara tar ett par stegs ansats. Annars vill de gärna tajma sin chansning så att säga. Men